Hallå, hallå, hallå. Hörs jag? Publiken, hör ni mig? Ja! Grymt, grymt. Får jag säga hejsan till allihop. Och varmt välkomna ska ni vara till Ungdomens hus och Partilerocken 2013. Så en stor applåd för Sandbox! Don't know if it's too late.
så jättemycket. Vi har kommit till våran sista låt, These Days. Vi körde den förra gången i deltävlingen. Tack för att vi får vara här. Oj, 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 oj! Shit, alltså, vilken start på den här kvällen. Ge dem ännu en stor, varm applåd. Grymt, alltså, grymt. Fast det var ganska väntat. När jag stod här framme förut och babblade lite så jag kände bakom mig. De bara stod och var hur redo som helst. Så det var ganska väntat där. Grym start, alltså. Okej, nu är det så här att nästa band är faktiskt också från Lerumtrakterna. Ge en riktigt stor applåd för Wolves on Clouds. Mm.
over the mountains and above the clouds. Three wolves came in a storm in the wind, and they called it the summer storm.
Hallå, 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 hallå. Allihop. Är ni inte så danssugna idag? Jag trodde det var party här. Det var ju därför vi kom liksom. Ja, men vi ska ju få ett till försök att dansa. Ja. Den här låten heter Second Breath. Oh, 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 oh
girls now. She's perfect. Fortsatt trevlig kväll. Hallå. Aj, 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 aj. Mycket energi på scen. Oh, vad tycker ni? Utan tvekan, alltså utan tvekan. Och då vill jag att ni ger en varm applåd för Arteris. Tack så mycket. Thank you.
Chris. Kom igen! Let me run this night. What a glorious night. Du som artist, låt inte forgiveness. Nu ska vi köra en singel, Consumed by Failure. Hoppa med, kom igen!
Ni kan köra på sista låt. Yours, me nothing. Jag vill gärna se lite mer röj i publiken. Det ska vara så jävla kul. Kom igen! Yeah.
try to hide. I want nothing. Don't turn away. Okej, det där var utan tvekan ännu ett band med riktigt mycket energi på scen. Men, jag ska inte babbla för mycket. Ännu en stor applåd, Leech. Surprise, I'm gonna let you have it now. Oh my God, I'm your dream. Losses are faster from the rest of town.
hard to breathe. Suppressing the light that you let me tell. While I go on your drive. Bye. All the rest of you ignore.
Riktigt varm applåd för Yardstones. What you realize?
up when dying to not push my love. Well, it's never too late to take a second step. Never too late to bring back the gold stuff yesterday, you know. But when it's on straight, you can buy the balls. Nobody knows you what it for. I don't know what to do, I'm almost down to know. But let's get up and go, will I ever know? 15 years of chasing dreams. Will I ever find out? Solid for Sonic Strayer in Australia, Mr. Stranger. Fan, det är gött att vara tillbaka här uppe, alltså. Nu får jag ursäkta, jag kanske ramlar ner här så ni får stå och catcha mig. För jag tog av mina brillor alldeles nyss, jag är typ halvblind nu. Men det är lugnt. Det är skit vi. Adish. Är jag klar? Kom igen. Snap back. Yeah. Snap back! Yeah.
En låt om kvart i fem raggen på krogen, du vet. Ta, jag tar vad fan som helst. Det är nu för fan, skitsamma. Oj, Show Me Love heter nästa. Sista låt vi kör. Publiken, vad tyckte ni? Bra, det är bra. Grym. Perfekt. Okej, hur som helst, publiken. Jag vill att ni ger bandet Gutless en riktigt stor applåd.
beautiful hands that cradle you so. Pray for a life in the afterglow. The starship respond. Oh, take it beyond. Take on the time of thunder is mine.
Tack så mycket. Ska vi spela en liten blues för er? Oh!
Tack så mycket. Gutless heter vi. Det finns på Spotify om ni diggar oss. Tack. En riktigt stor applåd för Spine. Skönheter, kul att se så många människor här. Nu, det här är bara början säger jag. Jag är beredd på en vidare oförutsägbar och fantastisk händelse. Albin, bara 15 år på er gitarr. En applåd till honom. Geniet och det teoretiska geniet. Andreas.
Och på trummor, sist men inte minst på trummor, John. Jag är så tack bara. Nu kör vi Automatic Drum Motion. Yeah! Men det kommer ingå lite judge i det hela. Lite judge. How about that? Sista låten för ikväll, när de är där. Visions. We'll be right back.
Rosenberry on a dying tree. Now can be cold and empty, but the birds they still sing. Poor child with a vision inside, wanting to be a king. The banana, I was walking outside, feeling very tired. People asking me if I wanted some heroin. I need this up. Mycket damer och herrar, ha en fortsatt bra kväll. Då vill jag att ni ger en riktigt varm applåd till Grayscale Season. Yeah!
I'm all alone. Where are you?
Tack så mycket. Okej, en stor applåd för Grayscale Season från Kungsbacka. Grymt, okej. Det där var sista bandet för ikväll. Tjena! Tjena! Vi börjar hela banden här, eller? Ja, fast. Ja, två jävlar. Check, check. Check one, t-shirts, va? Vi tänkte bara meddela ut bästa sångarpriset. Han får en mick, tror jag. Den har någon haft på det där. Ja, där står det. Detta var inget snack för oss. Trots att du är Manchester City-fan, vi ska få känslan. Var är han? Han är inte Dick Jägen, sa han. Har han gått hem, eller? Ja, det gör jag. Han har säkert en bit. Vi fortsätter i den andan, kan man säga, med bästa gitarrist. Och här blir det lite lurigt. För förra året så var han en kille som jag faktiskt tyckte var bäst i år också. Hade vi varit ganska överens om det. Men. Du får inte en kanti. Så jävla enkelt är det, ja. Så vi tänkte att vi skulle premiera bästa potential någonstans. Och det går priset till Albin Nilsson. Som vinner den här. Och han har 10 sekunder på sig, för annars får du vidare. Ja, jag tar den annars. 5, 4, nya kläder. Ja, då ska vi utmärka en basist. Och alla killar jobbar ju i olika musikstilar här, så är det egentligen väldigt, väldigt svårt att mäta sånt här. Men ikväll då så säger jag så här. Att jag lyfter fram en kille som dels jobbar i en krävande genre och gör det bra, hittar sin grej i den genren, jättebra, och gör ett himla bra performance som helhet, och det tycker vi är viktigt. Alltså spela bra men också ha ett jättebra uttryck som passar det som man gör. Då lyfter vi fram basisten i band som heter Arteris. Sen är det bara gå i 120 och sådär. Vi har valt att vi ska gå till Axel Karlsson i Grayscale. Hallå. Hur känns det? Tack. Ja, just det. Vi börjar med trippis, och det är faktiskt jag som ska säga något. Jag ska bara kolla vilka vi... Alltså, nu ska vi alltså dela ut alltså till de som ska på cashet, alltså. Så att... Just det. Då kommer det. De har 5000 spänn, var det så? Ja. Ja, det är ju alltid jävligt kvistigt, så det är svårt att välja ordning på de här banden. Men... Ja, vad ska jag säga? Ja, det var på tiden.
Att det skulle ta 10 år att få ett pris, det... Ja, det trodde vi inte. Välkomna upp på Råsan. Har du kassa? Ja, tack så mycket. Har ni kort? Ja, vi tar kort. Grattis, grattis. Nej, vi har lite kontrakt som vi ska hjälpa oss. Så de får kvitto på pengarna så vi inte blåser dem. Men de får gärna stanna kvar på scenen. Så länge. Så tar vi nästa, andra vis. Ja. Check, check. Mic. Jag står här. Andra priset då, alltså, hur mycket är det nu då? Det är alltså 200 kronor och jag tar 9800. Nej, men för 10 000 kronor andra pris har vi efter långt övervägande kommit fram till går till Gutless. Tillsammans med mina ärade jurykollegor idag när ett band som hette måste kolla så att du glömt om Eldkvarn. Nej. Nej, men det var svårt. Det stod ju mellan de här och de här, men vi kände att någonstans potentialen fick avgöra idag, då tycker vi ändå hamnar hos Spar. Thank you.
Tack så mycket, det var en fantastisk kväll och ni har varit en otrolig publik. Det här är en dröm alltså. Godnatt, ha en fortsatt trevlig kväll. Yeah.